Bert Karlssons bolag väntas göra en vinst på nära 100 miljoner kronor på flyktingboenden i år. Men framgången har ett pris. Karlsson blir starkt kritiserad och får dödshot varje vecka. Det berättar han i en intervju med GT. I samband med Bokmässan i Göteborg släpper Bert Carlsson sin nya bok Bert Carlsson så blir du miljonär, som han skrivit med journalisten Johan Rylander. En del av innehållet i boken speglar hans nuvarande arbete som vd i företaget Jokarjo AB som driver flyktingförläggningar för asylsökande. Jokarjo AB har nu 44 anläggningar och är i landets särklass största aktör i branschen. Och I år kommer bolaget enligt Bert Karlsson fakturera Migrationsverket 800 miljoner kronor eller mer. Och Karlsson berättar att vinsten för bolaget blir cirka 10 Men med framgången kommer som sagt ett pris. Dödshoten som Bert Karlsson säger att han får varje vecka väljer han att inte polisanmäla, då han inte vill ge dem uppmärksamhet. Andra gånger kan det handla om attentat mot flyktingförläggningar vilka har accelererat i antal de senaste åren. Bert Karlsson berättar vidare att hans nya bok tar av i när han för 60 år sedan som 12-åring bestämde sig för att bli företagare. Och Han har inga planer på att trappa ner. Hans nya projekt är byggandet av villavagnar och han säger att han förväntar sig ha tre fabriker inom tre år.